Valkompassen inför valet 2026. Du har säkert inte missat att det är valår i år. Söndagen den 13 september är det dags för Sverige att rösta på vilka partier som vi vill ska styra i riksdagen, i regionerna och i våra kommuner. Vet du vad de olika partierna tycker? Och vet du vad du själv tycker? Om du inte är säker på var du står politiskt kan du göra olika tester på nätet. Vi ska titta på SVT:s valkompass och jag kommer att lägga en länk i beskrivningen så att du kan gå in och besvara frågorna själv. Då kör vi! Barn från 13 år som begår grova brott ska kunna dömas till fängelse. Vad handlar det om? Åldern du kan bli straffad för ett brott har länge varit 15 år. En del vill att straffbarhetsåldern sänks. Vi ser att Centern, Miljöpartiet och Vänsterpartiet tycker att det är ett mycket dåligt förslag. Och Moderaterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket bra förslag att barn från 13 år som begår grova brott ska kunna dömas till fängelse. Vinstdrivande aktiebolag ska inte få driva skolor. Vad handlar det om? Alla skolor i Sverige får skattepengar. Om en skola drivs som ett aktiebolag har ägaren rätt att ta ut pengar från skolan i vinst. Sverigedemokraterna tycker att detta är ett mycket dåligt förslag. De vill att vinstdrivande aktiebolag ska få driva skolor. Liberalerna, Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänstern tycker att det är ett mycket bra förslag. Stjärnan i kanten visar att detta är en viktig fråga för partiet. Bygg hyresrätter i villaområden för att minska segregationen. Vad handlar det om? Många bostadsområden är väldigt uppdelade och riksdagen diskuterar hur segregation kan motverkas så att människor med olika bakgrund och olika ekonomi kan bo närmare varandra. Kristdemokraterna, Liberalerna, Moderaterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket dåligt förslag att bygga hyresrätter i villaområden. Medan Vänsterpartiet tycker att det är ett bra förslag att bygga hyresrätter i villaområden för att minska segregationen. Skillnaden i inkomst mellan de som arbetar och de som får bidrag ska öka. Vad handlar det om? Om du inte kan försörja dig kan du få bidrag. Vissa partier vill öka skillnaderna mellan de som får lön och de som får bidrag. Vänsterpartiet tycker att det är ett dåligt förslag att skillnaderna ska öka. Centern, Moderaterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket bra förslag att skillnaden i inkomst mellan de som arbetar och de som får bidrag ska öka. Det ska bli enklare att starta gruvor och annan industri i områden där rennäring bedrivs. Vad handlar det om? Samer har enligt lag rätt att sköta om sina renar i norra Sverige. Och Tidöregeringen vill att det ska vara lättare att öppna nya gruvor eller annan industri på denna mark. Och Miljöpartiet tycker att det är ett mycket dåligt förslag. Och Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket bra förslag. Sverige ska ha mer ambitiösa klimatmål än övriga EU. Vad handlar det om? Sverige har som mål att vara klimatneutralt år 2045 genom att både minska utsläppen och öka upptagningen av växthusgaser, till exempel genom att låta skog stå längre så att den tar upp mer koldioxid. EU:s mål är att vara klimatneutralt 2050. Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket dåligt förslag att vi ska vara mer ambitiösa än övriga EU
när det gäller klimatmålen. Centern, Miljöpartiet och Vänstern tycker att det är ett mycket bra förslag. Permanenta uppehållstillstånd ska rivas upp och ersättas med tillfälliga. Vad handlar det om? Sedan 2015 har asylsökande som huvudregel fått tillfälliga uppehållstillstånd istället för permanenta. Det diskuteras om det ska vara möjligt att ta tillbaka permanenta uppehållstillstånd och istället erbjuda tillfälliga uppehållstillstånd eller ge möjlighet att bli svensk medborgare om vissa krav uppfylls. Centern, Liberalerna, Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänstern tycker att det är ett mycket dåligt förslag. Och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket bra förslag att permanenta uppehållstillstånd ska rivas upp och ersättas med tillfälliga. Sverige ska på sikt lämna NATO. Vad handlar det om? Jo, Sverige blev medlem i NATO den 7 mars 2024. Innan dess var det länge sedan Sverige var med i en militär allians. Utgifterna för försvaret har ökat kraftigt sedan dess. 2026 kostar försvaret 175 miljarder kronor. Och alla riksdagspartierna är överens om att öka försvaret framöver. Centern, Kristdemokraterna, Liberalerna, Miljöpartiet, Moderaterna, Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket dåligt förslag att Sverige ska lämna NATO. Ingen tycker att det är ett bra förslag. Om du vill läsa mer i detalj om vad varje parti tycker när det gäller dessa frågor så kan du gå in på valkompass.svt.se.